sagan om Snövit och de sju lagerarbetarna. Det var en gång ett ståtligt slott som låg högt, högt upp bland bergen. Där bodde en ensam kung som hade en liten nyfödd dotter med hår svart som skokräm och en hy vit som snö, som dessutom var helt fri från akne. Drottningen hade konstigt nog flyttat till Monaco precis när hon fött den lilla flickan, men den godtrogne kungen antog att det var av skattemässiga skäl. Kungen var dock inte speciellt ledsen för att han förlorat sin förra fru, utan gifte snabbt om sig med en ny drottning. Hon var en riktig läcker bit, men hon var även otrevlig, misstänksam, avundsjuk, vedervärdig. Ja, den högfärdiga drottningen tålde inte att någon var snyggare än hon själv. Därför gick hon ofta på solarium och gjorde dagliga ansiktslyft med klänypor i trä. Dessutom hade hon en förtrollad spegel, och varje gång hon ställde sig framför den sa hon: spegel, spegel, på väggen där, säg mig vem som läckraste puddingen i landet är. Och spegeln svarade: drottning, ni är den läckraste puddingen i landet är. Tänkte väl det. Men åren gick, och den lilla Snövit växte, som så många andra barn i den åldern gör. Och en dag ställde drottningen sin vanliga spegelfråga: spegel, spegel, på väggen där, säg mig vem som läckraste puddingen i landet är. Drottning, ni är mycket läcker pudding är, men Snövit lika fräscha dragbär. Drottningen blev förbannad och tyckte att spegeln blivit gubbsjuk. Snövit var ju bara en liten snorunge och kunde inte alls mäta sig med den tjusiga drottningen. Från den dagen började hon hata Snövit. Hon skulle alltid ställa till med trubbel för den lilla flickan. Hon fällde kroppen för henne. Hon sköt snorkråkor på henne. Hon skrattade åt hon stackars pojkvän när Snövit drog hem. Nej, men vad många finnar han har! Ja, drottningen var ondskan själv. Och avundsjukan på Snövit bara växte. Till slut kom den dagen då hon fick höra den hemska sanningen. Hon frågade spegeln: spegel, spegel, på väggen där, säg mig vem som läckraste puddingen i landet är. Spegeln svarade hånfullt: drottning, ni är himla fräsch för att vara en gammal tant, men Snövit är så läcker så det är inte sant. Drottningen blev rasande och kraxade med kråklik stämma: skitspegel på väggen där! Jag ska min sann hämta en man med gevär! Redan samma dag kallade drottningen på en jägare. Det var inte den smartaste jägaren som gick ett par skor, men det var den enda i den här sagan. Drottningen bjöd honom på ostbågar och kola och sa: ta med Snövit djupt in i skogen och döda henne. Så klipper du av två skokrämsvarta hårtussar, tar dem tillbaka till mig som bevis på att hon är död. Jägaren, som hade en pytteliten hjärna, lydde drottningens befallning utan att ens tänka. Men det berodde mest på att han inte kunde. Nästa dag tog den korkade jägaren med sig Snövit långt, långt in i skogen. Hörru jägaren, varför tar du med mig ut i skogen egentligen? Svampsäsongen är slut och jag är alldeles för ung för en gammal gubbe som du. Det känns nästan som du har tagit med mig bara för att döda mig. Stämmer det? Ja, du. Men jägaren, som alltid förlorade i kortspel på grund av sitt dåliga pokerface, erkände: ja, okej då, jag erkänner. Drottningen har befallt mig att döda dig. Annars kanske jag aldrig mer får äta av hennes ostbågar. Åh nej, snälla jägaren, döda mig inte.
Jag kan ge dig 8 kilo jordnötter istället. Tyvärr, det är inte samma sak. Nej, det är klart. Men du, om du låter mig springa iväg och så säger du att du har dödat mig, så lovar jag att aldrig mer visa mig på slottet igen. Det skulle jag gärna göra, men drottningen har krävt att jag ska klippa av dig 2 stora svarta hårtussar som bevis på att jag verkligen har dödat dig. Åh nej! Men då ramlade det ner 2 döda ekorrar och en burk svart sprayfärg. Snövit, som var en gammal graffitiligist, fixade snabbt ihop 2 svarta hårtussar genom att spraya ekorrarna med färgen. Sen gav hon dem till jägaren. Hurra, nu får jag leva! Ja, spring iväg då, jäntunge! Okej! Sa jägaren och sprang in i ett träd. Framåt eftermiddagen, ungefär vid 3, hade Snövit trippat långt in i den djupa skogen. Då kom hon fram till ett märkligt trädhus som låg i en glänta. Hon gick fram till dörren och ringde på. Men ingenting hände eftersom dörrklockan ännu inte var uppfunnen. Då kände Snövit att dörren var öppen och klev in. Där inne var bordet dukat med 7 stycken tallrikar och 7 glas. Och i sovrummet stod 7 små sängar bäddade. Snövit kom plötsligt på att hon var alldeles utmattad efter den långa promenaden. Hon la sig i en av sängarna och somnade på direkten. Plötsligt vaknade hon av att 7 små män stod runt sängen och lyste på henne med sina ficklampor. Hon var den läckraste pudding de någonsin sett. Snövit blev alldeles stel av rädsla. Och de små männen sa med snusig mun: Haha! Vad gör en sån här liten pudding i vårat hus? Jag är dammsugarförsäljare. Fast jag har glömt mina dammsugare, sa Snövit och låtsades som hon inte ljög. Vilka är ni? Vi är de 7 dvärgarna! Jaha, jag tyckte väl att jag kände igen er. Har ni varit med på Fångarna på fortet? Nej, vi jobbar alla på KF:s lager och bor tillsammans i det här kollektivet. Men nu får du ta och berätta varför du är här. Okej, bla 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 bla. Stopp ett tag, vadå bla bla bla? Försök inte slingra dig, varför är du här? Okej, så här var det. Snövit berättade att hon var en prinsessa och att hennes elaka styrmor ville döda henne. Hon berättade även att hon alltid drömt om att få bo ihop med 7 korta killar. Så därför ber jag er, kan jag inte få stanna? Snälla, börja då! Okej då, lilla puddingen! Ja, jippie! Ja, det var verkligen snällt av de 7 små kollektivboende männen. Tiden gick i det lilla trädhuset och varje morgon när dvärgarna skulle till jobbet varnade de Snövit. Hörru du Snövit, nu är du ensam hela dagen. Släpp inte in någon, det kan vara din elaka styrmor och vi har inte plats för fler här i huset. Hej då älskling! Hej då! Det var viktigt att hon sa hej då till alla så att ingen av dem blev sur. Men hur stod det egentligen till med den elaka drottningen på slottet? Jo, hon hade limmat fast de svartsprejade ekorrarna på sina kinder som polisonger eftersom hennes egen skäggväxt var så klen. Drottningen visste ännu inte vad som egentligen hade hänt. Spegel, spegel på väggen där! Säg mig vem som läckraste puddingen i landet är! Drottningen är rätt fräsch för ålder, men Snövit är lika inbjudande som en resebyråfolder. Hon bor i de 7 dvärgarnas hus, de som under läppen har varsin dosa snus. Drottningen blev arg som ett bi. Hon hade blivit lurad. Snövit levde. Drottningen slet av sig ekorrarna med ett rich. Nej!
innan dagen är slut ska Snövit vara ännu mer slut. Det ska jag se till. Innan dagen var slut kom en förklädd gumma till de sju dvärgarnas hus. Gumman hade en konstig apparat i handen och hon ringde på dörren med sin portabla dörrklocka. Snövit trippade fram till dörren och svarade. Vem är det? Ja, jag kommer ifrån TV-pellingen och vi har registrerat att ni har TV. Nej, ni har inte betalt TV-avgiften. Nej, men vi har ingen TV. Jo då, det hade de visst det. Sju stycken till och med. Ja, det har ni visst det. Sju stycken till och med. Ja. Det är ingen idé att ljuga för den statligt anställde tjänstekvinnan. Hon gör ju bara sitt jobb, tänkte Snövit och släppte in henne. Aha! Sju stycken TV-apparater! Jaså, jag hade missan rätt. Och här är räkningen. Herregud! Snövit dog av skräck och bakom förklädnaden dolde sig. Du gick på det, din torskhjärna! Hojtade drottningen och älgade hem till slottet igen, medan Snövit låg kvar i stugan eftersom hon var död. När dvärgarna kom hem senare på kvällen, ungefär vid middagstid, blev de förfärade av sorg. Ja, stackars dem, vad ledsna de blev. Vem skulle nu ta hand om disken? Men på slottet var det partystämning. Och drottningen var glad hon, ty spegeln hade just sagt. Drottning, ni den läckraste pudding i landet är, Snövit är inte längre här. Det var just det drottningen ville höra. Hon var nu så lycklig som en elak gammal kärring kan bli. Och spände fast ännu en klänypa. Eftersom Snövit fortfarande var en riktig pudding så lade dvärgarna henne i sitt gamla akvarium utanför huset. Då kunde de kolla på henne varje dag efter jobbet. Men så en dag kom en vacker prins ridande på sin trimmade havremoppe. Han hade ridit vilse eftersom kartan hade blåst fast sig i ansiktet på honom. Till slut kraschade han med träd precis bredvid akvariet där Snövit låg. Plötsligt fick prinsen syn på något. Han kunde inte tro sina ögon. Wow! Vilket schysst akvarium! Det är precis ett sånt som jag behöver till mina guldfiskar. Jag bara måste ha det. Är det ert akvarium? Ja, det är det. Vadå då? Ja, men kan inte jag få köpa det? Schyssta! Ni får 700 spänn och så får ni behålla den där stora fisken. 700 spänn? Det var ju en hundring svart var. Det var ju mer än vad akvariet kostade nytt och dessutom mer än vad de tjänade per dag i KFs lager, tänkte dvärgarna och slog till. Vi slår till! Schysst! Men nu ska ni höra. När prinsen fick loss akvariet fick Snövit en syraattack som gjorde att hon började leva igen. Och det blev kärlek direkt. Åh, min prins! Åh, min fisk! Så fick Snövit sin prins och alla var så där sagolikt lyckliga som man bara kan bli i en saga. Det är nog därför det heter sagolikt. Prinsen och fisken, förlåt, prinsessan Snövit gifte sig med varann och sen åkte de tillsammans med de sju dvärgarna på bröllopsresa till Las Vegas. För där var det enda hotellet som hade en bröllopssvit med sju extra sängar. Men vad hände då med den elaka drottningen? Ja, man vet inte riktigt, men det sägs att hon klämde sig ihjäl av sina egna klädnypor. Se, det var väl ett klämkäckt slut?
Thank you.